Ja, då får jag be alla att sätta sig ner. För nu är det dags med den andra sessionen här. Och jag vill gärna börja med att säga att jag tror att många av oss kände redan när vi anlände till Visby och rörde oss bland de medeltida byggnaderna och gränderna och tog in atmosfären här, att det här kan bli en av årets verkliga höjdpunkter. Och nu är det dags för en av symposiets höjdpunkter. Där vår uppgift också är att bana väg för de diskussioner som sen följer. Som moderator är jag smått överväldigad över den samlade intelligensen i panelen och förstås också i publiken. Och det behövs, tro mig, för nu ska vi ta oss an en av de stora och mångfacetterade och svåra frågorna, nämligen brytpunkten i mötet mellan EU-rätten och nationell rätt. Det är utlovat två perspektiv. Vi får se om det stannar vid det. Men de perspektiven är domstolens och lagstiftarens. Och det leder oss direkt till vår inledningstalare. Domaren i EU-domstolen, Allan Rosas. Låt oss inte vänta längre, utan låt oss nu höra vad Allan Rosas har att säga. Varsågod. Mina damer och herrar, kära vänner, tack för det första för inbjudan. Det är väldigt trevligt att vara här i Visby, som jag tror jag senast besökt på 80-talet i samband med en nordisk UNESCO-konferens, om jag kommer rätt ihåg. Men idag ska det gälla upphovsrätt. Jag har skrivit en text som jag kanske senare kommer att publicera, som har som titel upphovsrätten som utmaning för EU-domstolen. Vi har ju många utmaningar idag, men upphovsrätten är säkert en av de viktiga. Den text som jag har förberett alldeles för lång för det här muntliga anförandet, så jag kommer att fokusera på vissa frågor. Det står en ganska ödmjuk man inför er. Här har vi en massiv samling av upphovsrättslig expertis och antagligen också vidare mening immaterialrättslig expertis. Jag hör sannoliken inte till den kategorin. Jag har aldrig akademiskt eller annars sysslat specifikt med upphovsrätt. Men på det här sättet får ni kanske ett livslevande exempel på hur det står till i EU-domstolen. Vi bör allt mer vara generalister. Det finns egentligen, kan man säga, inget rättsområde som EU-domstolen inte skulle gå in på idag. Och det betyder att möjligheten åtminstone under domarvärvet att särskilt specialisera sig på en viss fråga är ganska begränsade. Inför den här församlingen är det ingen mening att återkalla i minne detaljerna kring EU-regleringen på det här området. Så mycket kanske jag kan ändå påminna oss om att åtminstone som jag upplever det, upphovsrätten finns någonstans mitt emellan varumärkesrätten och patenträtten. Det vill säga varumärkesrätten är ju väldigt mycket detaljreglerad också genom en förordning, unionsvarumärke. Och där kommer ju sen ogiltighetstalan direkt i tribunalen och efter det eventuellt till min domstol. Och sen patenträtten, som vi vet, är ju mycket lite reglerad i EU-rätten. Det finns vissa små bitar, men den här svåra frågan om ett enhetligt unionspatent, den låter ju fortfarande vänta på sig. Varumärkesrätten är ju övervägande del, som vi vet, reglerad genom direktiv, och därför kommer jag också senare att säga några ord om just kanske det specifika i hur direktiven ter sig på EU-rättsligt plan och från EU-domstolens synvinkel.
Sen ska vi också komma ihåg, jag nämner bara det här i förbifarten, att vi har ju som ni vet mycket bättre än jag en massa internationella konventioner på området. Dessa konventioner också spelar en viss roll i vår rättspraxis, citeras alltid då och då. Och sen har vi naturligtvis grundläggande rättigheterna och framförallt efter Lissabonfördraget stadgan om de grundläggande rättigheterna. Där har vi ju yttrande, informationsfriheten, kulturmångfalden, rätten till egendom och kanske vissa andra rättigheter som kan bli aktuella i upphovsrättsliga sammanhang. Det finns ju en massa direktiv, specialdirektiv på det upphovsrättsliga området, men det är ju fortfarande det allmänna direktivet från 2001 som är det centrala. De ändringarna som kom förra våren är ju inte ännu tillämpliga. Genom att det är direktiv så kommer de ju till EU-domstolen i form av begäran om förhandsavgörande som vi gör på framställning av nationell domstol. Och det bör kanske betonas att EU-domstolen kan inte avgöra faktaunderlaget. Och jag understryker verbet avgöra. Vi måste nog beakta faktaunderlaget, men vi kan inte avgöra det. Och inte heller avgöra den rätta tolkningen av de nationella rättsreglerna. Dessa uppgifter ankommer naturligtvis på de nationella domstolarna. Och dessutom är det ju de som bestämmer om ett förhandsavgörande ska inbegäras och hur frågorna ska utformas. Och så är det naturligtvis en instans som också slutligen avgör målet. De nationella domstolen och andra sidan skyldiga att beakta samtliga bestämmelser i nationell rätt och i den utsträckning det är möjligt tolka dessa mot bakgrunden av direktivets ordalydelse och syfte för att uppnå ett resultat som är förenligt med ett mål som eftersträvas i direktivet. Citera från en upphovsrättslig dom, USA. Beträffande graden av komplexitet så kan man ju säga att den här EU-regleringen är rätt komplicerad, även om det finns allmänna direktiven, men det finns också de här specialdirektiven som vi ibland blir aktuella i vår rättspraxis, och så kommer som sagt de internationella konventionerna och stadgan om de grundläggande rättigheterna också in i bilden. Det finns många speciella utmaningar för EU-domstolen just när det gäller upphovsrätt. En utmaning är den här komplexiteten och de här många mångfalden av olika rättsnormer som bör beaktas, inklusive de internationella konventionerna och så vidare. En annan är säkerligen behovet av en särskild, som man kanske kunde kalla upphovsrättslig know-how. I en del av kritiken av domstolens rättspraxis, och den förekommer ju sannoliken, har det sagts, eller åtminstone antytts, att domstolen saknar erforderlig upphovsrättslig sakkunskap. En liknande kritik framförs ofta även av andra särskilda juridiska miljöer, såsom till exempel straff- och skatterättsliga, civilrättsliga eller asylrättsliga expertkretsar. Frågan gäller ju i sista hand den klassiska frågan om allmänna kontra specialdomstolar. Själv måste jag erkänna att jag är vän snarast av ett system med generalister. Jag tror att det är hälsosamt om åtminstone en del av de domare som deltar i ett beslut inte nödvändigtvis är världens största experter i en mer teknisk mening just på det området. Men det här är naturligtvis en fråga som säkert alltid tål en diskussion. Naturligtvis är det ett pris som vi måste betala
för ett system med generalister som domare risken för att sammansättningen inte landar på en tolkning som föredras av en speciell expertmiljö. Sen vill jag å andra sidan hävda att EU-domstolen inte helt saknar också immaterialrättslig sakkunskap. Vi har faktiskt några av mina kollegor som jag åtminstone själv betraktar som ytterst sakkunniga bland annat på detta område. Men det här hindrar ju naturligtvis inte att ett givet utslag kan visa sig vara mindre lyckat i ljuset av den rättspraxis och diskussion som följer. Ovansagda ska naturligtvis inte förstå på det sättet att domstolar ska grunda sin verksamhet på okunskap. Man kan fråga sig hur kan EU-domstolen säkerställa att det möjligast väl fattar vad målet gäller och de olika tolkningsalternativ och deras konsekvenser som står till buds. I upphovsrättsliga sammanhang blir den nationella domstolens roll särskilt central. Utan att alls vilja skyffla över allt ansvar på våra nationella kollegor måste det sägas att utformningen av begäran om förhandsavgörande är av central betydelse. Och att det här är det viktigt att den nationella domstolen följer kraven i artikel 94 i EU-domstolens rättegångsregler. Samt de rekommendationer till nationella domstolar som vi utfärdat. I nämnda artikel krävs att begäran om förhandsavgörande innehåller A. En redogörelse för de faktauppgifter som ligger till grund för frågorna. B. Lydelsen av de nationella bestämmelser som kan vara tillämpliga och i förekommande fall relevant nationell rättspraxis. Och C. En redogörelse för det skäl som fått den hänskjutande domstolen att undra över tolkningen eller giltigheten av de aktuella unionsrättsliga bestämmelserna och för det samband som den hänskjutande domstolen har funnit föreligga mellan den unionsrättsliga bestämmelsen och den nationella lagstiftning som är tillämplig i det nationella fallet. Mitt eget personliga intryck efter nästan 18 år som domare i EU-domstolen är att de här skrifterna som kommer in från den nationella domstolen, deras kvalitet har klart förbättrats under denna tid. Jag talar så där naturligtvis i allmänna ordalag. Sen har naturligtvis debatten inför EU-domstolen, inklusive den muntliga förhandling som vanligtvis hålls i mål om förhandsavgörande, av stor betydelse. Det är berikande om båda parterna i det nationella målet, den medlemsstat där den hänskjutande domstolen är belägen och flera andra medlemsstater deltar i det skriftliga eller muntliga förfarandet. Bland annat i upphovsrättsliga mål brukar fler än en medlemsstat vanligtvis delta. Kommissionen deltar ju alltid i samtliga mål vi behandlar. I upphovsrättsliga mål går åsikterna ofta isär. Domstolen kan även till exempel mellan medlemsstaterna. Domstolen kan även, förutom att ställa frågor och önskemål till parterna och andra berörda, inbegära utredningar över till exempel en nationell rättspraxis av domstolens forskningsenhet. Dessa utredningar har inte varit offentliga, men en ändring av praxis torde vara på väg. I upphovsrättsliga mål är det också vanligt att EU-domstolens generaladvokat inkommer med ett förslag till avgörande. Dessa utlåtande innehåller ju ofta en grundlig diskussion över de viktigaste frågeställningarna med hänvisningar även till EU och nationell rättspraxis, den juridiska litteraturen och så vidare. Lite tillspetsat kunde man säga att detta utlåtande, alltså generaladvokatens utlåtande, kan bli särskilt berikande om domstolen avviker från förslaget. Generaladvokatens förslag intar då nära på den roll som ett av en domare meddelat avvikande yttrande, dissenting opinion. EU-domstolen har åtminstone än så länge tolkat sin grundstadga så att domarna inte kan avge dissenser.
att i upphovsrättsliga mål finna den rätta balansgången, avvägningen mellan olika intressen och olika nationella lösningar är ingen lätt uppgift, det ska villigt erkännas. Kvantitativt utgör de upphovsrättsliga målen dock inte något större problem för oss. Enligt mina beräkningar har domstolen under de senaste 10 åren inte meddelat mer än cirka 60 specifikt upphovsrättsliga beslut, vanligtvis domar. Vilket skulle ge en siffra på i medeltal 5-6-7 mål per år. Det här är en anspråkslös siffra, jämförelse inte endast med tribunalens, den lägre domstolens, flera hundra varumärkesmål per år, utan även med EU-domstolens arbetsbörda, vilken detta år tog det komma att överstiga 1000 nya anhängiga mål. De flesta upphovsrättsliga målen har ju gällt tolkningen av dess artikel 3 i 2001 års direktiv och särskilt begreppet överföring till allmänheten, dess artikel 5 som ju medger undantag och inskränkningar. Men även artiklarna 2 och 4 samt vissa andra stadganden har varit föremål för en viss rättspraxis. Med beaktande av att direktivet fortfarande är det huvudsakliga regleringsinstrumentet i upphovsrättsliga mål är det befogat att ställa frågan vilket rörelseutrymme de upphovsrättsliga direktiven ger medlemsstaterna. Artikel 289 i funktionsfördraget tillerkänner ju medlemsstaterna rätt, och jag citerar, att bestämma om form och tillvägagångssätt för genomförandet. Detta stadgande ger dem emellertid inte rätt att bestämma om tolkningen av det begrepp och allmänna formuleringar som de upphovsrättsliga direktiven vimlar av. Så som EU-domstolen ofta är påkallad att upprepa också i upphovsrättsliga mål, ska det begrepp och andra stadgande direktiv som inte innehåller en explicit hänvisning till nationell rätt ges en unionsrättslig tolkning. Om unionslagstiftaren, alltså Europaparlamentet och ministerrådet, föreskrivit en ensamrätt för upphovsmän att tillåta eller förbjuda vissa åtgärder avseende deras verk, bör sistnämnda begrepp i princip inte tolkas olika i olika medlemsstater. Och om EU-domstolen blir tillfrågad om EU-rätten utgör hinder för att ge smaken på ett livsmedel upphovsrättsligt skydd, bör domstolen normalt försöka besvara frågan som den gjort i Levelo-Hengelo-domen från år 2018. I vilken domstolen konstaterade att smaken på livsmedel inte kan klassificeras som verk i den mening som avses i direktiv 2129. Om däremot så som i den färska Funke-Medium-domen som gavs den 29 juli, alltså för några veckor sedan, frågan gäller huruvida faktaunderlaget stöder förekomsten av ett tillräckligt originellt alster som ger uttryck för ett sådant intellektuellt skapande som kan kvalificeras som verk, kan domstolen, EU-domstolen, överlåta den slutgiltiga bedömningen åt den nationella domstolen. Man kan säga att den för den nationella domstolen då blir fråga om en tillämpning av unionsrättsliga normer så som det tolkats av EU-domstolen, snarare än en primärt en fråga om tolkning. Tillämpning på ett enskilt fall med ett visst faktaunderlag. EU-domstolen har bland annat i Pelham-målet men också i 2 andra mål som gavs för några veckor sedan av vilka Funke-Medium också ett av de 3 ställts inför frågan hur stort utrymme medlemsstaterna har för könsmässig bedömning när de införlivar bestämmelserna för de ensamrätter som föreskrivs bland annat i artiklarna 2 och 3 i direktiv 2129 samt det undantag som avses i artikel 5. Generaladvokaten Massie Spoonar har i sitt förslag till avgörande av den 12 december förra året gjort en sammanfattning av de begränsningar som gäller medlemsstaternas utrymme för könsmässig bedömning. För det första är det rättigheter som avses i artiklarna 2 och 3 formulerade utan villkor
Och dessa rättigheter bör obligatoriskt skyddas i varje medlemsstat. För det andra är det begrepp som används i direktiven självständiga unionsrättsliga begrepp, eftersom dessa stadganden saknar hänvisning till nationell lagstiftning i den mån detta är fallet. För det tredje kan ensamrätterna inte bli föremål för andra undantag och inskränkningar än dem som uttömmande räknas upp i artikel 5. Den färska domen i målet bekräftar i det stora hela generaladvokatens utlåtande. Nämnda Funke-mediendom och i själva verket också de två andra domarna bidrar till att precisera utrymmet för en könsmässig bedömning. Om det, så som i fråga om undantagen i artikel 5.2 och 5.3 i direktivet, endast rör sig om en partiell harmonisering. I det fallet kan medlemsstaten åtnjuta en viss rörelsefrihet när det gäller undantagens och begränsningarnas räckvidd. Men detta kön är å andra sidan begränsat av ett flertal omständigheter, inte endast sådana som framgår direktivets ordalydelse, men även till exempel EU-rättens allmänna principer, inklusive stadgan om de grundläggande rättigheterna och behovet att förverkliga direktivets målsättningar. Slutligen i min skrivna text har jag rätt utförligt behandlat den här rätt omdebatterade frågan om överföring till allmänheten, artikel 3 i direktivet. Och de här frågorna som ni säkert alla har funderat kring om ny publik och ny teknik och så vidare. Men jag ser på min klocka och ska inte tvärtom. Jag ska inte hindra utan tvärtom möjliggöra för de andra panelisterna att komma in. Så jag tror jag stannar här. Tackar för ordet och naturligtvis i mån av möjlighet försöker besvara frågor. Tack ska ni ha. Varmt tack, och jag kan säga att jag har läst det paper som du har skrivit, och jag tror att vi alla skulle ha stor glädje av om det publicerades så småningom också. Jag har nu äran att presentera Kristin Lager som är hovrättslagman i Patent- och marknadsöverdomstolen, men kanske viktigast i det här sammanhanget. Kristin är också härifrån ön och får därmed representera inte bara nationella domstolar utan även Gotland. Då fångar jag den där sista bollen direkt. Bruce Springsteen känner ni till, va? Han sjunger ju starkt känslomässigt i sin låt My Hometown. Och för mig är det faktiskt samma, jag vill använda samma ord. För det är starkt känslomässigt för mig att stå här. För det här är min hemstad, Visby. I den här fantastiskt historiska och moderna staden Visby växte jag upp. Här har jag sprungit runt som liten och som ungdom. Så att jag vill faktiskt ta mig friheten att hälsa er alla personligen väldigt välkomna till den här underbara stan. Till den här fantastiska öyn, som vi säger på gotländska. Jag vill tipsa er att får ni mer smak och tänker att hit ska jag återvända på semester, så snacka med mig inom paus så kan jag ge er lite tips om smultronställen. Med det så ska jag gå över då och fortsätta att prata i denna session om olika perspektiv på mötet mellan samspelet och mötet mellan nationell rätt och EU-rätt. Och jag vill förstås börja och tacka domare Rosas
Väldigt mycket. Jag har också fått förmånen att läsa det papper, så jag kan bara instämma med Ingeborg. Hoppas att det publiceras. Och jag vill tacka så mycket för det här väldigt intressanta anförandet och för att domare Rosas tar sig tid att komma hit. Tycker jag är väldigt värdefullt. Så då, jag tänker då prata sådär va? Från båda de här perspektiven, huvudsakligen från det första perspektivet, och det är mitt nu-perspektiv, den nationella domarens perspektiv på det här samspelet. För jag är sedan början av 2014 hovrättslagman, chef för en specialavdelning, avdelning 2 i Svea hovrätt, inriktad på tvistemål, civilrättslig målhantering. Och då, som redan har nämnts här, inte minst viktigt, den avdelning som sedan den 1 september 2016 har den här nya överinstansen i Sverige, Patent- och marknadsöverdomstolen. Så att vi i Sverige har, tänker på som kommentar till domare Rosas här, strävat efter att kombinera behovet av specialisering inom hela immaterialrätts- och marknadsrättsområdet, för den domstolen har exklusiv kompetens då nationellt inom de områdena. Så all immaterialrätt, upphovsrätt, även marknadsrätt som marknadsföringsrätt, konkurrensrätt. Men kombinera det med att vi också har annan målhantering, inriktning då på tvistemålshantering, för att behålla också det här generella domarperspektivet. I den här domstolen så har jag också flera domarkollegor, och en av mina domarkollegor är här också idag. Det är hovrättsrådet Adrian Engman som sitter här i 2/3 raden och som kommer att prata senare här idag. Så det blir mitt huvudsakliga perspektiv. Jag tänker också säga någonting från ett äldre perspektiv, för att från 98, ungefär 10 år framåt, då hade jag då en tjänstemannaroll, juristroll på Justitiedepartementet, enheten för immaterialrätt och transporträtt här i Sverige. Så jag kom till departementet 1998 som ganska ung jurist, betydligt yngre än idag. Jag kom alltså 3 år efter Sveriges inträde i EU, och jag kom när förslaget till det som då vi kallar för Infosoc-direktivet hade kommit och förhandlingarna hade påbörjats i rådsarbetsgruppen. Så att jag var med till stor del under de här förhandlingarna och sen under genomförandet. Och efter några år så blev jag också chef för den där enheten, så jag hade den roll som Anders Olin, som har pratat så bra här tidigare idag, har numera. Så jag tänkte säga någonting om det också. Men domarperspektivet då, tänker jag fokusera på. För det här är då den vackra byggnaden. Det är inte lika snyggt på Riddarholmen i Stockholm som i Visby, men det är ändå ganska vackert där också. Och i den här fantastiska byggnaden från 1600-talet huserar då patent- och marknadsöverdomstolen. Och frågorna, hur är det vardagliga arbetslivet för oss där som nationella domare? Hur ser vi på samspelet och hur ser jag på det? Och hur tänker jag? Finns det några helt autonoma regler, autonoma nationella mål, regler för oss när vi sitter och dömer i upphovsrättsmål? Ja, föga förvånande. Vi tillämpar EU-rätt i mycket, mycket hög grad inom hela patent- och marknadsöverdomstolens område och absolut inom upphovsrättens område. Varenda avgörande skulle jag säga så tolkar vi ju den svenska upphovsrättslagen mot bakgrund av EU-direktiv, numera också förordningar, och framför allt är det då Infosoc-direktivet. Vi tillämpar EU-domstolens domar, och från mitt perspektiv så är det ändå mycket,
många domar som har kommit från EU-domstolen sedan InfoSoc antogs. Vi tillämpar dem hela tiden. Vi är också patent- och marknadsöverdomstolen i de flesta fall som huvudregel sista instans. Inte alltid, men som huvudregel. Och det gör också att vi ställer frågor till EU-domstolen. Vi beaktar artikel 267 i fördraget och ställer då frågor till EU-domstolen. Och där kan jag säga då att vi alldeles nyligen i en av de här frågorna som Anders hade uppe, i vad mån hur man ska se på att man ger in upphovsrättsligt skyddat material till en domstol. Där har vi då alldeles nyligen ställt en ny fråga om förhandsavgörande till EU-domstolen som en huvudfråga är hur ska man se på allmänhetsbegreppet och ber om förtydligande när det gäller allmänhetsbegreppet jämfört överföring till allmänheten och spridning till allmänheten. För där har vi sett att det finns lite otydligheter. Är det samma allmänhetsbegrepp när det gäller de här olika förfogandena? Så där har vi alldeles nyligen ställt en fråga. Och vill ni läsa om den och hela frågeställningarna så har vi en webbplats. Adrian kommer visa en bild på den där senare. Den heter patent- och marknadsöverdomstolen.se. Där hittar ni nästan alla våra avgöranden. Där hittar ni också den här frågan. Så det är liksom ingen tvekan om att från mitt perspektiv som nationell domare inom det här området så är EU-domstolen vårt klart viktigaste prejudikatinstans. EU-rätten går ju före i de allra flesta fall. Vi kan inte döma kontra legem, men vi ska ju tolka så långt möjligt upphovsrättslagen i ljuset av EU-rätten och EU-domstolens domar. Naturligtvis har högsta domstolen också en roll, men EU-domstolen är outstanding. Har det här lett, alltså har inträdet i EU för Sveriges del då, har det lett till en ny metod för oss som nationella domare? Om jag jämför med när jag läste juridik eller när jag påbörjar min domarutbildning, då vi inte alls var medlemmar i EU. Har det lett till en ny metod? Ja, det tycker jag. Det har det gjort. Rättskällorna, vi har ju använt ju andra rättskällor förstås som jag redan varit inne på. Stora betydelsen av domarna från EU-domstolen. Den direktivkonforma tolkningen. Vår tradition i Sverige att ge vägledning till lagstiftningen, tolkningsvägledning genom förarbetsuttalanden, den får ju allt mindre betydelse. Den har inte alls samma betydelse helt enkelt längre. För där är det ju, vilket vi också har tydligt skrivit om i åtminstone en dom, så att har vi förarbetsuttalanden som går emot EU-rätten och så som EU-domstolen har uttolkat EU-rätten, då ska vi ju helt förbese de förarbetsuttalandena. Och det har ju också, det framstår ju ganska, som ganska systematiskt logiskt, tycker jag, från juridisk synpunkt med EU-rättens överordning. Och det framgår också av en dom från EU-domstolen, den så kallade Björnekulladomen från 2004, nummer 275. Man kan ju, när man pratar om förarbetsuttalanden då, fråga sig EU-domstolen själv då? Använder sig EU-domstolen av förarbetsuttalanden? Ja, det händer ju faktiskt. Och jag kan undra, jag tänker på när jag har läst de här tre mycket intressanta, viktiga avgöranden inom upphovsrättens område som kom då den 29 juli som domare Rosas kommenterade, nämligen Funke, Pelham och Spiegel Online. De heter 623, 24, 25. Har ni inte läst dem så läs dem, kan jag bara säga. Men där är det ju tydligt att i alla dem så har EU-domstolen hänvisningar
till det lagstiftningsarbete som föregick Infosoc. I några små detaljer, men det finns där. Kommer det där att öka? Är det där någon utveckling vi ser? Är det bra eller dåligt? Ja, det kanske man kan ha ett särskilt seminarium om. En annan fråga som jag tänker när det gäller metod och påverkan, samspelet av EU-rätten, det är någonting som jag har kallat för EU-rättens spillover-effekt inom hela upphovsrättens område. Vad menar jag med det då? Jo, jag tänker på att när det gäller rättigheter som inte är harmoniserade, och konkret har vi haft uppe i några fall i domstolen fotografiska bilder som inte är verk, där det inte finns någon harmonisering, då blir ändå EU-rätten avgörande. Därför att de rättigheterna är ju inordnade i upphovsrättslagen, använder samma hänvisningar till samma rättigheter och inskränkningar som är harmoniserade. Och då får det betydelse också på de områdena. Som ytterligare tycker jag är viktigt och visar samspelet och den stora påverkan av EU-rätten. Och om ni undrar vilka domar jag där syftar på, så är det de här två domarna, vad ska vi kalla det för, mediedomarna. Där den ena från 2018 där Dagens Nyheter är part, den andra alldeles nyligen då där Sveriges Television är part. Ni hittar dem också på vår webbplats enkelt. Så stor betydelse i vardagen, i princip skulle jag säga varenda mål av EU-rätten. I princip inget autonomt, utan vi måste alltid, är min erfarenhet, i de mål vi har förhålla oss till EU-rätten och EU-domstolens domar förstås. Kort då, från ett lagstiftarperspektiv, och då tänkte jag så här, kan man fråga sig då, med den lilla historiska erfarenhet jag har Infosoc lett till en högre grad av harmonisering än vad min bild är, vad medlemsstaterna förutsåg, vad kommissionen förutsåg under arbetet med framtagandet av Infosoc och vad som också uttrycktes. Alltså jag tror inte att det är inte den minsta överdrift att svara ett klart och rungande ja på den frågan. Det är ju så att min klara bild är ju att under direktivförhandlingarna så var det ju redan då väldigt polariserat, ett väldigt polariserat område, och det var väldigt tydligt under hela förhandlingarna att det trycktes på att det här är ett direktiv, det ska genomföras, det finns stort utrymme för de nationella medlemsstaterna, det finns stort utrymme för begrepp som inte är definierade, det finns allra mest ett stort utrymme när det gäller listan på inskränkningar i artikel 5 och då 5.2 och 5.3, den lista som enligt direktivet tydligt kom att bli fakultativ, det vill säga medlemsstaterna får införa de undantagen och inskränkningarna men måste inte. Det finns en ingresspunkt som säger att det innebär att medlemsstaterna bör ges möjlighet. Så särskilt där trycktes det ju väldigt på att det var upp till medlemsstaterna att fylla detta med liv. Fill it with life. Det var ett återkommande uttryck. Att listan var uttömmande, det framgår ju uttryckligen av texten, och det har ju också EU-domstolen konstaterat, så det var inget kontroversiellt. Men det fanns inte på kartan att medlemsstaterna skulle enas om att alla skulle ha de här inskränkningarna, precis så. De var ramen, men inom det så var det väldigt fritt. Och där är det ju väldigt intressant då med den starka utveckling som har varit från när det gäller då avgörandena från EU-domstolen, som har utvecklat alltså när det gäller såväl rättigheterna och
inskränkningarna. Och när, med den pågående utvecklingen så tycker jag det är extra intressant och ju jätteviktigt med de här tre domarna som kom den 29 juli. Och jag skulle särskilt där då vilja lyfta fram, när man pratar inskränkningar, den sista av dem, den Spiegel Online. Där det är väldigt intressant att läsa att EU-domstolen uttrycker sig som att de här inskränkningarna som medlemsstaterna får ha, de ger rättigheter för användarna. Det är också väldigt intressant och ju viktigt att EU-domstolen trycker på att det här specifika fallet gäller ju användning av verk i samband med nyhetsrapportering. Så där kommer ju också stadgan in, artikel 11 i EU:s stadga om yttrandefrihet och pressfrihet. Och det är ju väldigt intressant här då att vad man ska dra för slutsatser. Och att EU-domstolen drar slutsatser att medlemsstaten i just det här avseendet inte kunde ha en inskränkning som var till mer fördel så att säga, för rättighetshavarna, trots att den enligt direktivet är frivillig. Jag tänker den är helt... jag kanske kan återkomma och kommentera den, men jag kan bara kort säga att den är helt begriplig och tydlig tycker jag i det här fallet. Den ger de här rättsfallen och särskilt det här sista ger ju stora frågor kring fortsättningen. Är kanske hela listan på inskränkningar obligatorisk? Är hela den här inskränkningen i vart obligatorisk 5.3c i sin senare del? Det är en väldigt intressant pågående utveckling. Så avslutningsvis då. Vad är det som finns kvar? Finns något kvar? Jag vill bara konstatera att från min sida sett så är det ju väldigt tydligt att harmoniseringen på upphovsrättens område har tagit stora steg och gått väldigt långt genom EU-domstolens domar. Är det bra eller dåligt? Ja, det har väl varit väldigt nödvändigt på många sätt. Och generellt vill jag säga att det är otroligt viktigt och bra att vi har en stark och oberoende EU-domstol. Det är ju viktigt för hela utvecklingen inom hela EU och också inom upphovsrättens område. Vad man kan säga, ställa sig frågor kring är ju med den utveckling som vi ser, hur förhåller det sig här till rättssäkerhet och särskilt då förutsägbarheten? Hur kan vi öka förutsägbarheten? Jag ska precis avsluta. Hur kan vi öka förutsägbarheten? Och där tänker jag att den viktiga linjen framåt är ju särskilt då för rättighetshavare och användare. Kanske mer obligatoriska regler från start och kanske mer förordningsbestämmelser. Det blir ju tolkning av dem också. Men jag tänker att det skulle i alla fall ge en ökad förutsägbarhet. Tack så långt. Tack. Det här ger ju väldigt mycket att tänka på inför diskussioner senare under dagen. Vi tar nu av ifrån Riddarholmen och åker västerut. Och vi ska nu höra Espen Arneberg Børset från Norska kulturdepartementet. Varsågod. Ja, jeg skal si litt om gjennomføring av EU-rettsakter ut fra et praktisk nasjonalt perspektiv, og som ikke-medlemsland. Norge er ikke med i EU, men er gjennom EØS-avtalen sammen med Island og Liechtenstein forpliktet til å gjennomføre EUs regler om det indre marked i nasjonal lovgivning. Så materiell opphavsrettslig lovgivning er derfor fullt ut harmonisert med EUs rettsakter. Og EØS-avtalen fyller faktisk 25 år i år. Det er derfor i utgangspunktet ikke så mange forskjeller på hvordan lovgivere i EU-land og EØS-EFTA-land må forholde seg til EU-rettsakter. Det stilles i samme krav til nøyaktig og fullstendig gjennomføring, og vi står overfor de samme lovtekniske utfordringer, blant annet knyttet til språk, innhold og struktur.
Men noen praktiske forskjeller det, noe jeg vil komme tilbake til. De fleste lovtekniske utfordringene gjelder gjennomføring av EU-regelverk generelt, og ikke spesielt for opphavsrettsområdet. Det handler om hvordan vi best mulig kan tilpasse EU-regelverket til vårt nasjonale system og lovtradisjon. Jeg vil prøve å belyse det med noen eksempler fra opphavsretten. Gjennomføringen av EU-regelverk skal ivareta publikums rettssikkerhet og informasjonsbehov, og i tillegg til å oppfylle direktivets krav, selvfølgelig. Samtidig har EU-retten særtrekk som kan skape utfordringer når man skal gjennomføre nasjonalt. Autonom, dynamisk og kontekstuell tolkningsstil i tillegg til språklig mangfold skaper blant annet et spenningsforhold mellom utformingen av klare og presise nasjonale bestemmelser og kravet til korrekt gjennomføring. Når lovgiver skal gjennomføre EU-bestemmelser, og spesielt der innholdet uklart, reiser det spørsmål om hvilket presisjonsnivå lovteksten skal ha. Presis utforming og nasjonal tilpasning vil kanskje gjøre bestemmelsen klarere for publikum, i alle fall på gjennomføringstidspunktet. Samtidig vil det være vanskelig å relatere bestemmelsen til senere praksis fra EU-domstolen. Over tid faren da at ordlyden i den nasjonale bestemmelsen vil stride mot direktivets innhold, og dessuten gi publikum et feilaktig inntrykk av innholdet i bestemmelsen. På opphavsrettsfeltet i Norge kan man vel si at det i de senere årene har vært en tendens til å legge seg tettere opp mot EUs begrepsbruk. Og det mulig at dette har å gjøre med at EU-praksis har blitt stadig viktigere ved at rettsutviklingen i større grad skjer i EU. Ved revisjonen av åndsverkloven i 2018 ble flere bestemmelser som før hadde avvikende ordlyd tilpasset EU-begreper. Blant annet ble overføring til allmennheten eller communication to the public innført som en ny kategori under tilgjengeliggjøring for allmennheten. I den gamle åndsverkloven var dette en del av fremføringsbegrepet. Og det ble også foretatt begrepsendringer i databasebestemmelsen, slik at den i større grad reflekterer direktivets ordlyd. Og bakgrunnen for endringene var nettopp forholdet til EU-retten. Siden innholdet i direktivets begreper utvikles gjennom EU-domstolens rettspraksis, taler dette for at sentrale begreper i direktivene også bør benyttes i norsk lovgivning. På den måten blir det enklere å fange opp rettsutviklingen som skjer gjennom rettspraksis. Et alternativ til å benytte EU-termer i lovgivningen er å lage nasjonal tilpasset lovtekst, men å gjøre nødvendige endringer og justeringer etter hvert som EU-rettspraksis utvikles, såkalt lovpleie. Lovprosessen tar imidlertid tid, og for lovgiver vil det dessuten være krevende hele tiden å gjøre endringer i takt med rettspraksis. Og spørsmålet oppstår også om hvor fast rettspraksis skal være før man endrer loven. En slik dynamisk lovtekst kan også føre til en usikker rettstilstand for publikum. Ved gjennomføringen må man ta stilling til innholdet i direktivets bestemmelser. Og med uklar ordlyd og sparsomme motiver er dette mange ganger en vanskelig oppgave. Fra et forslag forlater kommisjonens bord og frem til vedtakelse skjer det ofte mange endringer. Og disse kan være politisk motiverte, noe som kan skape problemer for hvordan rettsakten skal tolkes. Ikke sjelden den konforme og stringente formen kommisjonens forslag hadde, ikke til å kjenne igjen i det endelige resultatet. Og DSM-direktivet
eller digitalmarkedsdirektivet som vi kaller det, artikkel 17, et godt eksempel på dette. Her kom det til veldig mange endringer helt på slutten av prosessen. Den forhandlingspregede beslutningsprosessen gjør det også vanskelig å oppnå samme grad av systematikk, enhet og lovteknisk harmoni som det enkelte land kan oppnå nasjonalt på andre områder. Beslutningsprosessen skaper også en ekstra utfordring for EØS-EFTA-landene siden vi ikke deltar i den politiske behandlingen eller forhandlingene. Vi sitter derfor ikke på samme informasjon som EU-medlemslandene. En avhjelpende faktor her det gode nordiske departementssamarbeidet som vi har på opphavsrettsområdet og som har røtter helt tilbake til 1930-tallet. Generelt står dette samarbeidet veldig sterkt, også ved gjennomføring av EU-direktiver. Jeg vil påstå at dette samarbeidet spesielt viktig for Island og Norge, fordi vi i diskusjoner med våre nordiske kolleger da kan få innblikk i bakgrunn for innhold og utforming av rettsaktene. En lovgivningsteknikk som vanlig i Norge at teksten gis en kortfattet og generell utforming, mens man lar detaljene fremgå av forarbeidene eller motivene, såkalt lovgivning i forarbeidene. Også på opphavsrettsområdet har dette vært vanlig. Men ved gjennomføring av EU-regelverk bør man være varsom med å benytte denne teknikken, siden presiserende uttalelser i motivene ikke alltid oppfyller kravet til klar og presis gjennomføring. Dette skaper lovtekniske utfordringer i møte med svært detaljerte direktivbestemmelser. Et eksempel direktivet om kollektiv rettighetsforvaltning, eller CRM-direktivet. Etter norsk lovtradisjon vil man normalt ha gjennomført mange av direktivets detaljer i motivene, og heller trekke ut essensen i selve lovteksten. Men kravet til klar og presis gjennomføring gjør det i større grad nødvendig å innarbeide detaljene i selve gjennomføringsbestemmelsen. Men det resultat at lovteksten eser ut i omfang. Et område som skiller Norge og Island fra EU-medlemsland forordninger. Forordninger får ikke direkte virkning for EØS-EFTA-landene, men må gjennomføres i nasjonal rett på lik linje med direktiver, selv om selve forordningsteksten ligger fast. Men på grunn av prosessen med å innlemme forordningene i EØS-avtalen og nasjonal gjennomføring, skaper dette noen særskilte utfordringer. Det gjør det ofte umulig for EØS-EFTA-landene å få på plass regelverket samtidig med EU. På opphavsrettsområdet portabilitetsforordningen et eksempel. Ulik ikrafttredelse for EU-landene og EØS-EFTA-landene skaper uheldige situasjoner. Og dette blir veldig tydelig ved forordninger som regulerer grensekryssende forhold, som jo forordninger ofte gjør. På foreløpig finnes det ikke så mange forordninger på opphavsrettsområdet. Vi har kun portabilitetsforordningen og Marrakesh-forordningen. Marrakesh-forordningen regulerer forresten forholdet mellom tredjeland og derfor ikke det vi kaller for EØS-relevant. Den vil ikke bli inntatt i EØS-avtalen. Men kommisjonen foreslo opprinnelig forordning som rettslig instrument på det nylig vedtatte nett- og videresendingsdirektivet. Og i kommunikasjonen om en mer moderne europeisk opphavsrettslovgivning, som kommisjonen publiserte i forbindelse med DSM-strategien, fremgår det at det et langsiktig mål med en fullharmonisert opphavsrett i EU. Så da skal man ikke helt se bort fra at det kan komme flere forordninger i fremtiden. Det var litt om noen lovtekniske utfordringer ved gjennomføring av EU-regelverk, oppsummert, så disse i stor grad knyttet til språk,
innhold og struktur. Tack så mycket. Och jag lämnar vidare till Martin Kyst och då får vi också samtidigt ett danskt perspektiv. Nu har vi hört nogle mere generelle betragtninger om forholdet mellem EU-retten og national ret. Og jeg har valgt at koncentrere mig lidt om nogle mere praktiske forhold, altså en praktikers synsvinkel på mødet mellem EU-retten og national ret. Man kan starte med at sige, at man bliver klogere med alderen. Sådan kan man karakterisere mødet mellem EU-retten og national ret, når det gælder implementering af EU-lovgivningen. Det er nemlig et faktum, at lovgiver og også de stakkels embedsmænd, som får til opgave at udarbejde lovforslag, der skal implementere EU-direktiver, ofte står med nogle relativt uklare og bredt formulerede bestemmelser, som på en eller anden måde skal omformes til en operativ national lovbestemmelse. Og som en konsekvens af dette, så skal der træffes en række valg, hvordan lovgivningen skal se ud, og guidelines fra EU-lovgivers side er ofte yderst sparsom. Man vil ofte se, at uklare og ikke særligt præcist formulerede begreber i direktiver i eftertiden bliver fortolket og udfyldt af retspraksis fra EU-domstolen. Det har vi hørt nogle gode eksempler på her fra de foregående talere, at det er jo tendensen de sidste mange år. Og vi har set utallige eksempler fra EU-domstolen på ophavsretsområdet, hvor selv grundlæggende ophavsretlige termer har fået nyt liv og nye forståelser, som selv en garvet ophavsretsjurist ikke i sin vildeste fantasi kunne have forestillet sig. Og det er på den baggrund helt klart, at nationale ophavsretsbestemmelser, der bygger på EU-lovgivning, på et senere tidspunkt vil kunne blive anset for at stride med EU-retten. Det er der sådan set ikke noget mærkværdigt i. Og det gælder ikke mindst, når vi taler om undtagelsesbestemmelserne i det omfangsrige InfoSoc-direktiv fra 2001. Og jeg har i det her resten af mit indlæg valgt at fokusere på fire helt konkrete forhold. Først og fremmest undtagelsen om kopiering til privat brug. Det er den, vi også kalder for privatbrugsreglen, og den findes i den danske ophavsretslovs paragraf 12, men der findes pendanger i de øvrige nordiske ophavsretslove. Og den danske ophavsretslovs paragraf 12 stykke 1 er grundreglen, og den siger, at et offentliggjort værk må enhver fremstille eller lade fremstille enkelte eksemplarer til sin private brug, så frem det ikke sker i erhvervsøjemed. Sådanne eksemplarer må ikke udnyttes på anden måde, står der så. For så vidt den hovedreglen angår i praksis i dag kun det, vi kan kalde for analogkopiering, altså fotokopiering og lignende. For når det kommer til digital kopiering, så har vi en yderligere indskrænkning af privatbrugsområdet i ophavsretslovens paragraf 12, stykke 2, nummer 5, således at digital kopiering kun må ske til personlig brug inden for husstanden. Altså betydeligt snævere anvendelsesområde. Og den privatbrugsregel, som vi har nu her i paragraf 12 i ophavsretsloven, den er senest ændret i 2003. Og har gennemført InfoSoc-direktivets artikel 5, stykke 2, litra B. Den vil jeg ikke læse højt fra, den kan I se på sliden her. Så det første spørgsmål, der påkalder sig opmærksomhed her, det er, om privatbrugsreglen er tilstrækkeligt præcist implementeret i national ret, eller nærmere bestemt her i dansk ret.
Eksempelvis giver privatbrugsreglen i dag mulighed for, at man som led i sit erhverv, altså som led i sit arbejde, kan fotokopiere artikler, bøger og så lignende til sig selv og til sine nære kolleger. Og der er en række kloge retsvidenskabsmænd fra Københavns Universitet, blandt andet professor Morten Rosenmeier og professor Thomas Ries, som i en artikel i NIR fra 2018 har peget på en lang række bestemmelser i den danske ophavsretslov, som potentielt kan være i strid med infostokdirektivet og EU-retten. Og de nævnte forfattere har i den artikel blandt andet anført, at det antageligt ikke er forenligt med infostokdirektivets artikel 5, stykke 2, litra B, når der i ophavsretsloven gives adgang til, at man frit kan kopiere til brug på ens arbejde. Det vil kunne anses for en kopiering, der er indirekte kommerciel, og her er den danske paragraf 12 derfor ikke restriktiv nok. Det vil jeg være enig med dem i, at det er et synspunkt, man godt kan forfægte. Vi har ganske vist ikke nogen domme, som har fastslået retstilstanden, så der er tale om en gråzone, hvor en afklaring ville være ønskelig. Jeg vil jo i den forbindelse pege på, ligesom Allan Rosas har været inde på i sit indlæg, at den nye dom fra EU-domstolen i sagen om Funke Medien mod Bundesrepublik Deutschland, der er det slået fast, at medlemsstaterne har en skønsmargen, der er meget begrænset, når man skal gennemføre undtagelserne i artikel 5 i infostokdirektivet. Domstolen udtaler i denne her dom, at gennemførelsen af undtagelser og indskrænkninger i infostokdirektivets artikel 5, stykke 2 og 3, forudsætter, at det sker inden for de grænser, som EU-retten fastsætter. Det indebærer med andre ord, at medlemsstaterne ikke i alle tilfælde er fritstillet og på ikke harmoniseret vis kan bestemme alle parametrene for disse undtagelser. Og når man har det i mængde, så er jeg temmelig sikker på, at EU-domstolen vil nå frem til, at ordene, jeg citerer, formål, der hverken er direkte eller indirekte kommercielle, altså det vi så har i artikel 5, stykke 2, litra B i infostokdirektivet, er et EU-retligt begreb, som skal undergives en ensartet fortolkning i alle medlemsstaterne. Hertil kommer EU-domstolen flere gange har fastslået, at undtagelserne i direktiverne skal fortolkes indskrænkende og restriktivt. Det vil på den baggrund efter min opfattelse være på sin plads med en præcisering af ophavsretslovens paragraf 12 på dette punkt. Et andet område, som er centralt for rettighedshavernes virke også, er de studerendes kopiering til privat brug. Det forholder sig uden tvivl sådan, at studerende frit kan fremstille en fotokopi af en artikel eller uddrag fra en bog til sig selv. Og det er sådan set også lovligt at fremstille en til to fotokopier til sine medstuderende, som man har et personligt bånd til. Så langt, så godt. Der, hvor grænsen går, er, hvor den enkelte undervisningsinstitution opfordrer de studerende til at kopiere bestemte artikler og kapitler fra bøger. Og en sådan opfordring falder uden for privatbrugsreglen, og denne aktivitet skal således klareres. Alt herimellem er igen en gråzone. Og i min institution, Covidan Tekst og Noget, er vi bekendt med, at visse uddannelsesinstitutioner forsøger at omgå reglerne ved ikke direkte at opfordre til kopiering, men i stedet stiller man alt relevant materiale til rådighed på en såkaldt semesterhylde på undervisningsinstitutionens bibliotek. Samtidig med det, så angiver læreren for eksempel i en pensumliste, hvilke sider der er pensum i faget. Og så kan den studerende selv gå hen, tage de pågældende bøger ned af semesterhylden og kopiere de relevante afsnit. Efter min opfattelse foreligger der en indirekte opfordring til kopiering i sådan en situation. Og det er en indirekte opfordring, som går længere end hensynet bag privatbrugsreglen tilsiger. Og jeg mener også, at den praksis går længere end det, som har hjemmel i infostokdirektivet.
der ikke giver adgang til institutionaliseret kopiering, heller ikke i indirekte form. Så dette kalder også på en præcisering af privatbrugsreglen i ophavsretslovens paragraf 12. Mit forslag vil være, at det præciseres, at paragraf 12 ikke giver adgang til gratis kopiering i det omfang, kopieringen foregår efter direkte eller indirekte anvisninger fra undervisningsinstitutionen. Og med dette forslag vil også komme en bedre ligestilling mellem analog kopiering til privatbrug og digital kopiering til personlig brug. En sondring, som i stigende grad virker utidssvarende. Og i praksis vil det give en meget tydeligere snitflade mellem området for personlig kopiering og institutionaliseret kopiering. Og en sådan præcisering ville helt naturligt kunne ske i forbindelse med implementeringen af artikel 5 i DSM-direktivet, som er den nye undtagelse, der vedrører digital brug af værker til undervisningsformål og anskueliggørelse i forbindelse med undervisning. Og undtagelsen kan af medlemsstaterne fravise i det omfang, der findes passende licenser, der dækker området for undtagelsen. Og dette gælder navnlig det fintmaskede net af aftaler indgået mellem Copydansk Tekst og Node og de danske undervisningsinstitutioner. Artikel 5 lægger hele ansvaret for undervisningskopieringen over på de enkelte undervisningsinstitutioner, og der er således lagt op til en ordning, hvor al institutionaliseret kopiering foregår inden for rammerne af undervisningsinstitutionerne. Et tredje spørgsmål, som man kan rejse, det er spørgsmålet om fair compensation eller en rimelig kompensation til rettighedshaverne. Det er sådan, at denne betingelse fra Infosoc-direktivet i Danmark er gennemført ved den såkaldte blankmedieordning i ophavsretslovens paragraf 39 til paragraf 46a. Men den ordning vedrører kun audio- og audiovisuel privatkopiering, og der gives altså ikke nogen kompensation til tekstrettighedshaverne for kopiering, hverken analog eller digital kopiering. Og det her begreb fair compensation eller rimelig kompensation er også i mange domme efterhånden fra EU-domstolen blevet fortolket relativt tæt, således så der tegner sig et temmelig klart billede af, hvordan medlemsstaterne skal implementere det her i deres lovgivning. Og man kan spørge sig selv, om det i overensstemmelse med direktivet, at der ikke ydes kompensation til tekstrettighedshaverne. Min vurdering er, at det næppe er i overensstemmelse med Infosoc-direktivet. Og det bygger jeg navnlig på flere af de afgørelser, der er kommet fra EU-domstolen, blandt andet Nokia, Copydansk-sagen, Copydansk Bondkopi-sagen og HP Reprobel-sagen. Så jeg mener, at man bør alvorligt overveje i dansk ret at indføre en eller anden form for kompensation til tekstrettighedshaverne. For i dag er tekstområdet mindst lige så udsat for privat kopiering som det audiovisuelle område, så det vil være en god anledning at se på det her i den nærmeste fremtid. Det kan i den forbindelse kort nævnes, at ordningen i blankmedieordenen i den danske lov har været genstand for mange overvejelser de senere år for at prøve at bringe den i overensstemmelse med det, vi kender nu fra dommen i Nokia-Copydansk-sagen. Og det er efter lange politiske drøftelser ikke lykkedes at nå en politisk enighed om en revideret ordning. Og for dem, som ikke skulle have hørt det før, så kan jeg sige, at det har så medført, at en lang række danske rettighedshavere og deres organisationer har valgt at sagsøge den danske stat for manglende eller fejlagtig implementering af EU-forpligtelserne med et erstatningskrav på 700 millioner kroner. Så til allersidst, og det kommer flere talere sikkert også ind på efter mig, vil jeg lige sige et par ord om aftalelicensen, som jo er så central en del af de nordiske ophavsretslove. Og den har jo vist sig at være en fantastisk mekanisme til at ordne masseklarering af rettigheder i de nordiske lande især. Så var det, at vi fik denne her dom fra EU-domstolen, en såkaldte Solidog-sag for et par år siden.
Og der kunne man spørge sig selv, om den i virkeligheden, selvom den ikke omtalte aftalelicenssystemet, var en tækkende bombe under, under aftalelicenskonstruktionen. Jeg mener ikke, at dommen kunne fortolkes på den måde, men ikke desto mindre synes jeg, det er yderst tilfredsstillende at se, at det lykkedes under forhandlingerne af DSM-direktivet at få indsat en nu clear-cut bestemmelse, som blåstempler aftalelicenskonstruktionen. Så behøver vi ikke tænke så meget over det de næste mange år. Det er jo noget, som vi, der har forhandlet EU-retsakter, har brugt oceaner af tid på at sikre, at aftalelicensen var en mulighed, også fremadrettet for de nordiske lande. Det ved Christine alt om. Under Infostock-forhandlingerne der lykkedes det også med hud og vred at få en lille passage ind i en recital-betragtning om, at aftalelicens var en måde at forvalte rettigheder på, og ikke en undtagelse eller indskrænkning. Men der har vi altså heldigvis, måske synes jeg, det stærkeste punkt i DSM-direktivet, som vi fik vedtaget her tidligere på året. Og som jeg sagde, jeg er sikker på, at der er flere, der vil komme ind på alle disse nyskabelser i DSM-direktivet i de senere indlæg. Så det var alt for mig, og jeg siger tak for opmærksomheden. Och jag säger tack också. Och nu faller det på Ulf Bernitz att så att säga knyta ihop säcken och sluta cirkeln här för det här passet. Och vi ska förhoppningsvis få tid för någon eller några frågor sen. Men nu ska vi höra vad Ulf Bernitz har att säga. Ja, tack för inbjudan. Jag är också sommargotlänning och vill instämma i den förhoppning som andra har framfört här, att ni får tillfälle att åtminstone vandra runt lite i Visby och se lite av denna delvis medeltida stad som verkligen är en juvel. Hoppas ni hinner det. Jag tänkte knyta an lite till det spörsmål som Jan Rosén tog upp inledningsvis. Finns det kvar några autonoma delar av upphovsrätten? Alltså några, ska vi säga, reservat där egentligen unionsrätten ännu inte har någon plats alls, där man kan röra sig som i gamla tider helt inom rättsområdet upphovsrätt. Och jag tänkte belysa det kort här bara med några exempel och sedan avslutande slutsatser. Så vi tar nästa bild här. Första fallet här jag tar upp bedömningen av verkshöjd. Det är ju något som verkligen är centralt och där har vi som ni vet, och jag tror Allan Rosas kort berörde det, är viktiga avgöranden av EU-domstolen, inte minst det färska häxostfallet. Där är noterat, och det knyter an till vad Kristin Lager var inne på här, att man ser i patent- och marknadsöverdomstolen väldigt mycket på EU-domstolens avgöranden. Vi har bland annat ett färskt fall från i år om den väldigt kända Daniel Wellington-klockan. Ett ur med väldigt avskalad boett, särpräglat armband som har gjort stor succé över många marknader. Och det bedömdes ha verkshöjd av Patent- och marknadsöverdomstolen. Det som jag tycker är intressant var att man åberopade domsmotiveringen bara vad EU-domstolen har sagt om hur man ska bedöma verkshöjd. Jag hittade inte några avgörande från Högsta domstolen som tidigare varit inne i flera fall på verkshöjdsbedömning. Bland annat ett fall med Maglite ficklampor.
Frågan är, har de kanske blivit lite överspelade? Det moderna, det nya är att direkt se vad EU-domstolen säger. Praxis är kanske inte så annorlunda, men man uttrycker sig annorlunda. Ja, det var, får jag gå till nästa fall här. Tolkning och tillämpning av direktiv. Det är ju något som stått väldigt mycket i centrum, inte minst Infosoc-direktivet. Där nämnde Allan Rosas också, och det var även nämnt på annat sätt här. Det är väldigt viktiga nya fall som kommit i sommar. Funkemedien från EU-domstolen, som jag nämnde sist där. Fall som avgjordes i stor kammare och med väldigt utförlig principiellt hållna motiveringar. Där tänkte jag först bara nämna att vi har ju då i svensk praxis varit inne givetvis på dessa frågor om överföring till allmänheten och så vidare i olika domar. Och en av dem tycker jag är intressant att citera här. Ni finner den på skärmen. Svenska högsta domstolen slagit fast att begreppet överföring till allmänheten ska tolkas direktivkonformt. Det ska tolkas i ljuset av direktivets ordalydelse och syfte. Det uttalande som gjorts i förarbeten att införandet av begreppet kan inte tillmätas en avgörande betydelse i den mån det är oförenliga med sådan tolkning. Ja, bakom ligger ju att utvecklingen i EU-domstolen har ju viss mån passerat vidare från när man skrev dessa förarbeten. Det bekräftar ju också genomslaget för unionsrätten och den praxis som successivt kommer här från EU-domstolen och liksom gör att tidigare förarbetsuttalanden blir mer eller mindre överspelade. Möjligen kanske jag funderar över varför Högsta domstolen skrev att man inte skulle tillmäta någon avgörande betydelse för de gamla uttalandena. Frågan är ju om de många gånger har någon betydelse alls idag. Ja, jag går över till tredje bilden här. EUs konstitutionella rätt och allmänna rättsprinciper. Jag tycker det är väldigt viktigt att markera att EU-rätten är inte bara direktiven på vårt område, vissa förordningar och så vidare, utan bakom ligger ju hela primärrätten. Upphovsrätten har ett eget skydd enligt rättighetsstadgan. Det ska då avvägas mot skyddet för yttrande- och informationsfriheten som vi också har rätt i stadgan. Och just i det här Funkemedienfallet så utvecklas ingående dessa avvägningsresonemang. Förbud mot diskriminering på grund av nationalitetsskäl. Den grundläggande proportionalitetsprincipen undersöks också i Funkemedien. Det finns flera andra som jag inte tagit upp här. Vi har konkurrensrätten, vi har etableringsrätten, vi har genomslaget för Europadomstolens praxis som är allmänna rättsprinciper i EU-rätten. Jag tillåter mig notera ett fall från den svenska högsta domstolen som är lite intressant. Där man var inne på tolkningen av ett undantag för fritt utnyttjande i vissa fall av foton och konstverk och frågan om det kunde utnyttjas när de gått så långt som till att de lagts i öppen databas olika kända konstverk. Det fann man ju då att det var inte tillåtet. Men det intressanta är att vår svenska högsta domstol där refererade till grundlagens egendomsskydd som en motivering till att man ska inskränka ha en inskränkt tolkning av de här undantagen i upphovsrättslagen.
Jag tror att går vi några decennier tillbaka i tiden så skulle det vara mycket osannolikt att den svenska högsta domstolen i en sån typ av situation hade gått in på att referera till ett grundlagsstadgande. Jag ser nog att det är så att säga, den konstitutionella rätten som är så levande i Europarätten att den också kommer in i på ett annat sätt nu än tidigare i den nationella tillämpningen. Och med det skulle jag väl gå över till sista bilden här. Slutsats. Finns det någon autonom del av den nationella upphovsrätten? Ja, min slutsats är, ni kommer att diskutera det här mer under dagen, att det gör det inte, för att väger man in att unionsrätten den omfattar också så mycket av konstitutionell rätt, grundläggande rättsprinciper, Europakonventionens allmänna rättsprinciper och så vidare som ligger över hela fältet, så har vi inga typ reservat kvar lägre. Och med det ber jag få sluta. Innan jag lämnar ordet för att se om det är någon i publiken som har frågor eller synpunkter, så tänkte jag fråga om vår första talare, Allan Rosas, har några frågor eller kommentarer till det som har sagts här. Jag kunde kanske säga ett ord om någonting som berördes i många av de här inläggen, och det är den här frågan om tolkningsmetoder och i vilken mån EU-domstolens tolkningsmetoder när det gäller direktiv i det här sammanhanget, särskilt upphovsrättsliga direktiv, skiljer sig eventuellt från det nationella. Det sägs ju ofta fortfarande att EU-domstolen följer en utpräglad teleologisk tolkning, det vill säga att syftemålen med lagstiftningen blir viktigare än ordalydelsen. Det här är åtminstone, så vitt jag förstår, fel. Så är det inte. Det är faktiskt så att vi alltid börjar med texten, och texten är det, kan man säga, det viktigaste elementet. Och det finns faktiskt fall då vi stannar vid texten. Det låter kanske konstigt, men ibland kan EU-rätten vara så klar att man inte behöver gå vidare. Men väldigt ofta går vi ju vidare, och då blir det kontexten, sammanhanget, kanske samma direktiv eller samma förordning, vilka andra bestämmelser eller andra direktiv som eventuellt kan påverka och så vidare. Och som tredje blir det syfte. Och visst beaktar vi direktivens syfte om det är klart uttalade, men jag tror att man ofta överdriver betydelsen av det. Förarbeten har ju berörts, och där kan man väl säga att förarbetena kan bli relevanta egentligen för alla de här tre nivåerna, framförallt för texten kanske, men det kan också bli särskilt för i ett kontextuellt sammanhang. Den traditionella inställningen inom EU till förarbeten har ju varit mycket restriktiv. Romfördraget från 1957 förarbete hemlighetsstämplades. Idén var väl det att låta integrationen spela sin dynamiska roll och inte binda sig vid det vad någon eventuellt hade sagt 1957. Och det är fortfarande har vi en ganska restriktiv eller mycket restriktiv inställning till primärrättens förarbeten, alltså grundfördragen. Men det förekommer då och då till och med att vi också hänvisar till grundfördragens förarbete. Och när det gäller sekundärrätt, det vill säga direktiv, förordningar och så vidare, så tror jag att jag delar den uppfattningen att de har kanske undan för undan blivit aningen mera viktiga. Det är inte bara upphovsrättsliga sammanhang utan överlag. Och det finns ju idag väldigt ofta ganska utförliga förarbeten och kommissionens förslag och sen diskussioner i rådet och parlamentets ändringsförslag och så vidare. Ibland går de i så många olika riktningar att man egentligen inte får någon egentlig klart stöd för det ena eller det andra. Men det finns ju faktiskt situationer då de pekar i samma riktning, och då förekommer det kanske oftare än det gjorde tidigare att vi också hänvisar till detta i själva domen.
Tack. Hade vi någon fråga eller synpunkt ifrån publiken? Någonting som någon vill lyfta? Får jag bryta isen annars i sådana fall? Daniel Westman, för er som inte känner mig. Många har varit inne på det, att det är en lite oförutsägbar utveckling. EU-domstolen är väldigt viktig. Det skapas rätt, så att säga, som kanske inte har varit så förutsägbart. Espen var inne lite grann på att det blir utmaningar för lagstiftaren, Kristin också. Hur hanterar vi det här rent praktiskt när det gäller arbetssätt? Vi har hört i förmiddags att departementen är överhopade med mycket att göra, men det måste, så att säga, mycket måste ju leda till lagändringar. Måste vi på något sätt arbeta på ett annat sätt när det gäller lagstiftning och ha, så att säga, snabbare uppföljning och konsolidering för att, så att ta hand om de här förändringarna? Vi kanske inte kan vänta väldigt lång tid med att göra de här reformerna, utan vi måste, så att säga, successivt konsolidera. Har ni några synpunkter på det? Det är den utmaningen. Någon som känner för att ta sig an den frågan? Varsågod, Kristin. Alltså det tänker jag för alla verksamma och inte minst för alltså användare, rättighetshavare, för samhället, att det skulle vara väldigt önskvärt med en mer löpande uppföljning och då lagstiftningsändringar, så att det stämmer överens med de steg som EU-domstolen har pekat ut och tydliggjort. Sen inser jag svårigheterna, men naturligtvis skulle det vara önskvärt. Jag kunde kanske tillägga ur EU-domstolens synvinkel att det är naturligtvis inte vår avsikt att skapa problem för den nationella lagstiftaren, hur konstigt den kan låta. Och ibland sägs det, och det ligger mycket i det, att vår viktigaste rättskälla är vår tidigare rättspraxis. Men inom ett sånt område som upphovsrätten så kan jag väl se att det sker också en viss utveckling hela tiden. Och där är ju minst två saker som påverkar det här. Dels är det faktaunderlaget. Man bör inte tolka överhuvudtaget rättsnormer rent abstrakt, utan man tolkar alltid rättsnormen i ett konkret fall. Och det här tror jag åtminstone någonting som vi håller ganska mycket fast vid, och det är liksom case by case. Jag till och med, tror jag, antytt i mitt skriftliga inlägg att vi kanske borde, just i de förhandsavgörande frågorna, borde kanske försöka ibland vara lite mer konstitutionella, det vill säga se helheten och inte stirra allt för mycket blint på faktaunderlaget, ett speciellt mål. Men sen en annan faktor som ju spelar in i den teknologiska utvecklingen med internet och hyperlänkar och allt det här. Och det här ser man ju hur det har påverkat vår rättspraxis. Så att det finns en viss dynamik där som man tyvärr inte kunna helt undvika. Jan Rosén. Ja, tack. Jag hade en fråga till Allan Rosas och en till Espen Arneberg Börseth. Om jag vänder mig till dig, Allan, först. EU-domstolen som en expertinstans, eller en gruppering som, där man utvecklar en specialistkompetens. Det är ju fullt möjligt, såklart. I anslutning skulle jag undra, hur hanterar man inkommande mål? Alltså, man kunde tänka sig att man lottar dem, så att säga, rent matematiskt sprider på domarkåren, så att säga. Men det verkar inte vara på det sättet. Jag har själv noterat här, till exempel domaren Malinowski har varit med och dömt då i, jag tror, 50% av upphovsrättsmålen, helt enkelt. Han går ju för övrigt i pension nu i nyår, men han har ju varit med i en försvarlig andel utav domarna. Kan man säga någonting om hur domstolen gör för att hantera inkommande mål allt efter deras substans, alltså vad de handlar om? Och om jag bara får också nämna, eller ta nästa fråga på en gång till dig, Espen, så Norge som ett EES-land. Du pratade själv om hur genomförande av förordningar kan ske, hur en tolkningslära kan finnas på plats, såklart. Va?
Skulle du säga att det finns någon skillnad i handlingsutrymme för ett Estland relativt en EU-medlemsstat när det gäller just de här frågorna som vi talar om nu? Är det någon skillnad att vara en EES-stat relativt en EU-stat just när det gäller tolkning, genomförande, alltså nationellt handlingsutrymme, kort sagt? Tack. Jo, om jag får börja den här frågan om, det har ju att göra med den här frågan också om hur generalister vi är och hur mycket vi försöker bygga upp en viss sakkunskap inom ett visst område och vem blir referent för ett mål och så vidare. Den allmänna inställningen hos oss, och nu talar jag inte enbart om upphovsrätt, är nog väldigt den som jag redan sa i mitt inlägg, att vi betraktar oss som generalister. Och det normala är det att man sprider ut mål. Men det är sant som du nämner att upphovsrätten kanske är ett exempel där man har koncentrerat i praktiken den här frågan om referent till vissa personer. Det är inte bara Malinowski, de senaste målen till exempel, det var Marko Ilesic, vår slovenska domare. Också våra andra civilister har ibland varit referenter där. Det har faktiskt, det kan jag väl säga så här i detta, inom denna förtrogna krets, att det har ibland väckt lite diskussion inom domstolen, för att det är inte det normala. Det förekommer ibland om man har väldigt tekniska grejer, nu talar jag inte om speciellt upphovsrätt, utan sånt som ännu mer tekniskt, vissa naturdirektiv och andra som är oerhört liksom svårt förstådda överhuvudtaget. Och där av rent pragmatiska orsaker så ger man det ofta åt samma domare, samma kabinett där det finns en viss know-how. Men i sådana viktigare mål dit upphovsrätten utan vidare hör och där det kommer upp viktiga principiella frågor också om grundrättigheter och annat, så är det antagligen inte så väldigt väl förenligt med vår allmänna inställning att koncentrera det allt för mycket. Och det där, jag tror att det här också har, den diskussionen också har lett till att vi har haft flera andra referenter på senaste tiden. Sen vill jag till sist ännu säga att man ska inte, när det gäller vårt system att jobba, överdriva referentens betydelse. Det är klart att man har kanske i medeltalen lite mer inflytande över målen än de andra. Men vi har något väldigt liksom kollektivt sätt att jobba. Och jag har själv aldrig varit referent för vad jag kan komma ihåg för ett upphovsrättsligt mål, men för närmare tusen andra mål. Och ibland så får man nog se sin text som man själv tycker förvanskas totalt av sina kollegor. Så att det att en viss person har varit referent så bör inte nödvändigtvis tolkas på det sättet att det är den personen som har kunnat diktera slutresultatet. Tack. Jag lämnar över till Espen. Ja, först är det spörsmålet om det är någon skillnad på hur man tolkar rättsakter. Det var det som var spörsmålet, var det inte det? Ja. Og det er det i prinsipp ikke noe forskjell der. Tolkes på samme måte, og selv om vi ikke er direkte underlagt EU-domstolen, men har EFTA-domstolen, så er det i prinsipp det samme. Men når det gjelder det nasjonale handlingsrommet, da, så er jo kanskje EØS-EFTA-landene har kanskje litt større handlingsrom, i og med at det er deler som ikke faller innunder EØS-avtalens virkeområde. Et eksempel er jo dette håndhevingsdirektivet, IPRED-direktivet, som i stor grad inneholder prosesslovgivning, og derfor ansett ikke være EØS-relevant, selv om vi materielt har stort sett de samme reglene. Og så har man Marrakesh-forordningen, som regulerer forholdet til tredje land, som også faller utenfor virkeområdet til avtalen. Så litt større handlingsrom har vi enn EU-landene. Takk.
Jag vågar säga att stämningen är sån att det känns som att vi skulle kunna sitta och prata en halvtimme till här allihopa. Men det ankommer ändå på mig att runda av här. Och då vill jag att vi alla förenas i en varm applåd för vår eminenta panel. Tack så mycket.